Varför är det egentligen så viktigt att sätta mål och ha mål? Till att börja med så är det väldigt svårt att göra mål utan ett mål. Och mål fungerar också som en typ av vägvisare i vår vardag och kan hjälpa oss att ta beslut som kan vara rätt så svåra ibland. Om jag till exempel får en fråga som jag inte vet om jag ska svara ja eller nej, ska jag göra det här eller ska jag inte göra det här, så kan jag titta på mitt mål. Och om jag svarar ja på den här frågan, om jag gör det här, kommer det ta mig närmare mitt mål? Om svaret är ja, absolut, då kan jag göra det. Men om svaret är nej, det här tar mig faktiskt inte närmare mitt mål, då kan jag svara nej med gott samvete. Så mål kan fungera som en typ av vägvisare i vardagen.